Helt nu till otroligt. En som har jobbat hårt. Definitivt. Vi ska nämligen ringa upp vår kära, kära kollega Ebba som har blivit trebarnsmamma. Vi har med oss Ebba på telefon nu. God morgon och grattis Ebba! Är det morgon eller är det natt? Eller vad är det? Det är faktiskt morgon. 9.50 har klockan slagit. 9.50, tack så mycket. Jag har liksom tappat greppet helt i min bubbla. Det är helt okej. Okay. Vi ser en jättefin bild här på sjukhuset på dig och din lilla nyföding. Hur mår ni? Hur mår lillen? Ja, det, men han är alldeles, alldeles perfekt. Och jag är så otroligt lycklig. Det är en väldigt, väldigt efterlängtad liten pojke detta. Och alla trissvinnare och alla nyhetsmorgongäster som gissade på en pojke gissade ju rätt. Ah. Så det är en liten prins. Han är så söt. Hur skulle du beskriva upplevelsen den här gången? Upplevelsen? Ja, alltså jag tänker att krysta ut ett bowlingklot är väl ganska lagom att göra 3 gånger i livet. Det här var sista gången. Herregud! Oh, vad, upplevde du den här förlossningen som jobbigare än dina tidigare? Nej, det var som sagt, det är så nära inpå så jag har liksom lite känslorna är lite upp och ner så där, men det var förstås förfärligt jobbigt. Jag kände mig mörbultad. Mm. Men lyckan tar ju över någonstans. Det är väl tur det. Det är tur att de är så himla gulliga. Det är skönt för mig att höra, Ebba, eftersom det här stundar ju för mig. Så det är några det tag kvar, men ändå. Något namn har vi inte kommit på än, men för någon tittare som har några bra förslag vad som matchar med Claes och Marianne så får de gärna tipsa. Ja, vad kul! Nyhetsmorgon.se eller vår Facebook-sida går det bra att skriva in och komma med lite tips så skickar vi dem vidare hem till dig, Ebba. Tack så mycket! Massa pussar och kramar till dig och lilla bebisen och resten av familjen. Tack! Ja, vad roligt! Hej då!